av en tweet som handlar om sjukvård och vård. Det är nämligen vad Lill-Babs har fått käka när hon har varit på sjukan. Ja. Malin Berghagen kritiserar detta och berättar att familjen har tagit med sig egen mat. Hon har fått mothugg också, till exempel bloggaren Malin Wollin säger så här: gud vad gott det här ser ut, smaskigt. Vad tycker du, Karin? Nej, jag tror att vi kommer inte att kunna ha precis den mat vi vill ha, om det är chia pudding och spirulina smoothies och så, i sjukvården. Och det är inte maten vi ska klaga på. Är det någonting vi ska klaga på är de väldigt långa vårdköerna, där Sverige har en av Europas längsta vårdköer. Fast det kostar ändå pengar, maten, om man kan göra bra mat fast... Ja, det är klart man kan göra bättre mat kanske för samma pengar. Det här tyckte jag inte var någon dålig mat. Nej, men så är det huvuddelen av de som ligger på sjukhus är ju äldre. Så de vill nog hellre ha kött och brunsås än vad de vill ha chia-pudding också. Ja, är det inte rätt bra? Är inte det själva poängen? Ja. Alltså, det är lite som skolmat. Så här, nej, alla tycker inte så mycket om den, men den är näringsriktig och den innehåller de saker. Och det är fibrer och vitaminer och vad det är. Alltså, jag har ju, mitt bästa sjukhusmatsminne är ju grön ärtsoppa. Jag aldrig ätit tidigare. Det var det första som jag fick. Fick du en skvätt champagne också? Eller? Nej, jag låg du inne för förstoppning? Första måltiden efter att jag fött min första dotter. Ah. Jag älskar grön ärtsoppa. Ah. De andra flesta har ju dåliga erfarenheter av sjukhus. Så då kopplar man sjukhusmaten till det. Det handlar om jämlikhet, att alla ska ha exakt lika i svensk sjukvård. Och det är väl det som är problemet, att de som är vana vid lite finare mat inte kommer att få det samma, utan det kommer att vara samma. Att någon annan har gjort mat. Ja, men absolut, absolut. Men om man är gammal och hamnar på något hem någonstans, då ska man ha kanonkäk. Ja, men det finns ju också på vissa ställen. Mm. Jag jobbade på ett katolskt hospice som sjuksköterska en gång i tiden. Ja. Där gick alla som började jobba där gick upp i vikt. Men det ska finnas resurser. Ja, nej, men det var mycket, det här var länge sedan. Det här var många AIDS-patienter som låg där som behövde extra kalorier. Men det var fantastiskt. Men jag skulle säga så här, jag har ju ett förflutet som sjuksköterska. Och jag ska säga då, det här är gammalt och det spänner inte över hela landet. Men jag ska säga att mat och sömn hade en för liten plats i vården. Och det. Men hur ska den hinna? Alltså på min mormors service. Vi får fortsätta tala vidare. Ja, och,